Vi ska till bilbörsen. Och så ska vi köra upp och hämta en bil från Göteborg. Vi ska åka 30 mil. Och så ska vi upp och hämta en elbil som inte som är en go-kart. Som egentligen inte klarar att åka så långt. Utrustningslista när man ska köpa en elektrisk bil 2016. Då är det varma kläder. Man ska åka långt får man ta på värme. Det är kanske 8 grader ute april. Så då måste man ha mössa inomhus och i bilen. Och handskar och underställ. Pannlampa. Man ska hitta saker. Lite Snickers, nödproviant, lite karta och plånbok, mobil. Första sajten. Den är röd och vit. Det är som en nyckelpiga. Ja, precis. Jag ska lacka om den. Allt signat och klart. Nu är det 30 mil. Ruben står med reseplanen. Nu kör vi 82 km i timmen på motorvägen. Mer vågar vi inte. Nej. Ingen färd, och vad heter det, färd? Och ingen värme och det fryser som fan. Men han tycker ju ändå lite eko, tycker han. Och Morgan säger att det här är framtiden. Där ja. Vill du ha ventilation? Så. Nej, vi vill inte ha kallare bilar, fattar du? Jag behöver syra, jag finns inget syra i verkligen. Vi har 94%, 95% när vi börjar, 94,5% när vi, efter vi har varit ute och åkt. Med den här specialappen. Tankmätaren sjunker lika fort som en Ferrari Testarossa. Ja, ja, men det är samma prestanda också. Ödeshög, 6,4 mil. Mm. Vi har state of charge 20-25-30% kanske. Mm. När man följt in sidospeglarna, tagit bort antennen. Sicka tokiga idéer. Ja. Men absolut, det gjorde vi. 80 km. Nästa gång så tar vi bort dörrarna. Jag tycker vi sänker hastigheten till 70. Ingvar har ju strängt och häcklat mig. Busen. Men tänk vad man får se. Men det går ju Ödeshög när man är ute så här och inte har någon juice. Det är ju inte så många uppförsbackar neråt. Nu är bra i hus. Nu hade vi inte så himla mycket laddning kvar. Vi hade en mil. Nu tar vi Chardemo här, va? Och Ruben har assisterat. Nej, det är jag som har tryckt in den tunga där. Nu ska vi se om fläkten kommer igång. Ser vi? Jönköping är ju inga problem. Det är 4 mil. Det är lugnt. Där har vi snabbladdning. Inga problem. Det är sen då mellan Jönköping och Ulricehamn. Och sen till Borås. Vi klarar inte fram till Borås. 9 mil. Det klarar vi inte. Det är för backigt och berget. Det går inte. Vi måste stanna i Ulricehamn. Och där har vi 16 ampere gratis laddning faktiskt. Ja. Där får vi stanna. Ja. Minst 2 timmar tror jag. Om det räcker. Ja. Eller 3 timmar kanske. Då är klockan mycket. Ja. Grönna där, va? Och på väg till Jönköping. Och då är det 5,1 mil. Och där behöver vi ladda. För att orka komma till Ulricehamn. Ja, den backen är inte rolig där. Men sen får vi mycket regn innan Ulricehamn där. Det är bra. Ja. Check. Då var det räckviddsångest igen. Oj, nu stackar jag hem telefonen. Vi har fulladdat här nu, men han tog bara 6,6 kilowattimmar. Ja, då är det Jönköping. Jönköping för kivelen. Pream och Jönköping. Då har vi co-drive. Han har en kosa i bilen också. Co-drive. En kosa. 80%. Ruben tror att den här kommer att köra mer än 80%. Tänk stack bort stackars lilla batteri. Ja. Den tråkar mig. Allting är inte el. Alltså, inte än snart. Det är slang och luft det här. Gubbet.
Tur att man har bilmekan med sig. Man slipper göra det själv. Ja. Det att det går rätt till. Det är synd att smutsa ner sig. Ulricehamn är det här nu. På fik... vad heter den? Storm? Nej. Oh, vad heter den? Format. Format. Ja, skål då. Och välkommen till Ulricehamn. Varför stannar du i varje stad och laddar? Ja, det är ju så. Är det för att co-driven har hittat fel? Hade det varit en mycket outlander så hade vi hoppat igenom den här stan. 2 mil per timme sa vi, va? Laddar vi. Vi tar dem igen på laddstationerna som tar 7 kronor i timmen. Eller 7 kronor per mil. Har vi konstaterat att bilen drar. Ja, just. Clever. Men Fortum kostar 2,50 per minut. En diesel drar 6 kronor per minut. Så här ser det ut när man åker elbil. Jeremy Clarkson, din jävel! Man har inte råd med värmen i det här. Så, för då finns det ingen ranch någonstans. Eller vad säger du, Morgan? Ja. Är det så? Nej, ja, vi har inte hittat knappen, kan vi skylla på då. Och jag får ursäkta att det är mörkt, för jag kan inte tända lampan, för då kommer vi inte någonstans. Men du, har vi något ljus på bilen? Ja, det har vi. Jag tycker jag ser. Men det är nämligen så att det immar på den här insidan utav bilen. Ja, nedförsbacke! We love you! Ja. Borås, till slut! Ja, 30%. Nu jävlar ska vi trycka på kräm här. Herregud, jag har utat hela dagen. Vad är det här för något? Det är typ klart. 42% var det. Toppar vi upp den lite.